Hej hej och hjärtligt välkomna till en sprillans ny Fortnite-video här på Rickeboy. Trevlig och alldeles angenäm tisdag på er kära tittare och bästaste vänner. Och glad självständighetsdag också till alla från Finland, för att idag så är det faktiskt Finlands självständighetsdag den 6 december alltså. Finlands 105-årsdag alltså idag. Så stort grattis till alla oss finländare. Dagen till ära ska vi fira med att spela lite Fortnite alltså. Och vi hoppas på en riktigt bra match. Nu verkar det lagga lite grann, men vi hoppas att det släpper. Jag har försökt spela in lite tidigare också, lite Fortnite, men det verkar ändå lagga. Jag vet inte riktigt varför, men som sagt, vi hoppas att det släpper. Kom igen. Landa snabbare nu, gubbe. Sådär, nice. Ah, det här är någon typ av vapen. Någon typ som jag inte har sett tidigare faktiskt. Precis som vanligt, ifall ni vill se mera utav Fortnite här på Rickeboy så får ni väldigt gärna ta och skriva det i kommentarerna. För att jag kan gärna tänka mig att spela mera Fortnite. Gärna också utan det här lagget. Faktiskt. Böj dig ner nu, gubbe. Oj, vilken fart gubben fick. När jag bad gubben böja sig ner. Vad är det här för någonting? Jag hör skott. Oj, där slängde vi däck också. Kan man också göra. Var är personen som skjuter? Haha, jag fick personen. Där har vi en varg också. Eller vad det där är för någonting. Hunted wildlife fick vi. Nice. Då har vi fått till en bra början på dagens omgång av Fortnite. Och vi hoppas att det fortsätter så här. Fishing rod. Vad ska man använda det till? Ska man fiska sina motståndare? Eller vad är tanken riktigt? Nu måste jag ta och samla lite material. Så att jag kan bygga ifall det uppstår en karrisituation. Läget verkar vara lite bättre idag. Jämfört med förra gången när jag spelade in Fortnite. Säger jag och plötsligt så började det lagga. Ni vet kära tittare vad det beror på ifall jag förlorar. Alltså nu ska jag inte skylla allt. Det är nog så också kära tittare att jag är dålig. Det kan vi inte komma ifrån. Men ni vet att det är större risk att jag förlorar nu på grund av lagget också. Det där vet jag inte vad det där är för skräp. Förlåt mig så mycket, men det där slänger jag bort. Det där är ett sånt där vapen som jag inte förstår mig på. Ja, som sagt, ni vet vad det beror på, kära tittare, ifall jag förlorar. Det finns alltså större risk att jag förlorar nu på grund av läget. Men som sagt, jag kan nog också förstå att jag är dålig, för det är jag. Vi kommer inte undan det, faktiskt. Men förstås, som sagt, risken är större att jag förlorar nu på grund av läget också. Men som sagt, det verkar ändå lite bättre idag om jag får säga det själv. Vi ska se nu. Vi ska ta oss in till safezonen för att alldeles snart så blir safezonen mindre. Och då ligger vi risigt till om vi befinner oss här ute. Ajajaj, nu minskar safezonen. Stormen närmar sig och vi lever farligt. Är det där ett UFO? Det kan det väl inte vara? Eller kan det? Här skjuts det hör jag. Ui! Ui!
Oj, oj, oj. Göm dig, gubbe. Du lever farligt. Haha, jag fick spelaren. GG. Men nu kommer en annan motståndare också hit. Så, ja, kära tittare. Nu lever jag fortfarande farligt. Pulsen steg dramatiskt, måste sägas. Jag går och gömmer mig här inne. Jag har ingen koll överhuvudtaget på var min motståndare befinner sig. Oj! Där uppenbarligen. Nej, jag dog på 45:e plats. Men jag lyckades få ut två spelare i alla fall, så det är jag väldigt nöjd med. Två stycken spelare lyckades jag få ut, men jag dog ändå på en 45:e plats, vilket kanske inte var en så jättebra placering. Men givet att det faktiskt laggade lite så är det... Jag är ganska nöjd med den placeringen ändå. Och märk väl, nu skyller jag inte på lagget hela tiden, utan det är bara... Lägget bidrog kanske till att det inte gick så jättebra. Men jag kan också ta att jag är dålig. Det kan jag absolut ta och göra. Men en 45:e plats alltså till att börja med idag när vi alltså kör Fortnite. Jag ska ta och koppa in en ny match och så hoppas vi att vi har lite bättre tur och att lägget eventuellt släpper där. Så att jag är alldeles strax tillbaks. Vi ses! Sådär ja, då är jag tillbaka med dagens andra match. Och som sagt, det blev en 45:e plats alltså i första gamet. Och vi hoppas att vi kan avancera i den här matchen för att det skulle vara riktigt nice. Det verkar lägga lite ännu nog faktiskt, men vi hoppas att det släpper. Eller att det faktiskt lägger så lite att det inte stör oss. Där tar jag hoppar tror jag. Märk väl, kära tittare, jag vet faktiskt helt ärligt inte varför det laggar. Varför det plötsligt har blivit så. För att tidigare, om ni tittar på mina lite äldre Fortnite-videor så har det inte laggat när jag har kört Fortnite. Men nu så laggar det av någon konstig anledning. Jag vet inte varför, men som sagt, jag hoppas att det släpper och att vi kan lyckas lösa problemet. Men jag hoppas ändå att ni kan leva med att det laggar lite grann. För att det är nog bättre faktiskt i dagens video än vad det var i förra matchen av... Alltså i förra gången där jag spelade in Fortnite. Så det är lite bättre, men det är ju inte bra. Det vill jag inte på något sätt säga. Haha, där fick vi en spelare. Som inte såg mig uppenbarligen utan höll på att samla ihop material. Vilken tur jag hade. Keep the peace, loser. Jag trodde att det där var en spelare så jag höll på att skjuta. Det hade förespråk... Hade inte alls varit bra eftersom den där spelaren, eller den där figuren där, förespråkar fred. Så kommer jag och skjuter vilt omkring mig. Hade inte alls varit bra. Vad är det där för någonting? Det vet man inte riktigt. Det här då? Chug Cannon, ingen aning, är oklart. Precis som Östersjöns vatten. Här har vi också en låda med stuff and things. Den där vill jag nog byta bort mot en sån där. Jag förstår mig inte på såna här specialvapen. Eller vad man ska kalla det. Utan jag vill gärna ha vapen som jag förstår mig på. Klassiska vapen så att säga. En pistol eller ett gevär eller liknande. Nu är det kanske någon som tänker att men snälla Ricke, du måste vidga dina vyer och lära dig saker om nya vapen. Och visst, det har folk säkert rätt i, men jag vill inte, kan jag säga. Som en trotsig tonåring. En person i trotsåldern. Oj!
Nej, det var jag som gick in i en buske. Okej, jag trodde att det var någon spelare här. Jag befinner mig inne i safe-zonen. Det är ju bra. Och det ska jag fortsätta med också. En spelare eliminerad i det här gamet redan. Av mig. Så det är jag nöjd med. Men jag hoppas ju förstås att det kan bli flera. Det är 59 spelare kvar i gamet. Och vi hoppas ju som sagt att vi kan avancera gentemot förra gamet. Då vi hamnade på en 45:e plats. Så skulle det vara trevligt. Hopp och skutt. Det skulle vara trevligt om vi skulle kunna hamna på till exempel en placering som är högre än 45. Så att vi avancerar helt enkelt. För att jag kan bättre, jag har gjort bättre. Och jag hoppas att jag kan bevisa att jag kan bättre även fast det inte laggar också. Aj, där har vi en spelare. Nu ska vi se ifall jag kan... Aj, aj, aj. Där är en person. Och där fick jag personen. Haha. GG. Bra där, bra där. Bandage vill jag nog också ha, ja. Jag tar och byter lite grejer här. Bandage hellre än en shield potion. Det är i alla fall så som jag resonerar. Nu finns det kanske de som tänker att nej. Eller de som vet kanske att huruvida shield potion är bättre eller sämre än bandage. Men jag vet inte riktigt. Så jag resonerar bara enligt sunt bondförnuft istället. Men det kan hända att som sagt folk vet vad som på riktigt är bättre. Men det gör inte jag. Utan jag går på sunt förnuft bara. Jag hoppas att jag får en massa skott nu. Den där hade, de hade lika många skott de där. Okej. Jag är redo att trycka på... nej. Vilken knapp var det nu igen? Sätta. Just det, så var det. Jag är redo att trycka på sätta ifall det skulle krävas. Alltså för att bygga. Plats 34 kommer jag åtminstone att hamna på. Det är den lägsta placering som jag kommer att få i det här gamet. Två stycken eliminerade så här långt. Det är bra. Åtminstone kommer vi att avancera. Men förstås så hoppas jag ju att jag kan avancera ännu mer. Det där rimmade. Det var inte meningen, men nu blev det så. Här finns också ett däck. Ska jag kasta däck i den här matchen också? Ska jag göra det till en tradition? Nej, men skämt åsido, det tror jag nog att jag låter bli faktiskt. Jaha, kära tittare. Var ska vi tro att det finns någon spelare vi kan eliminera? Kan det finnas någon i närheten? Här finns det lite ammunition. Är det där någon radio eller något sånt? Det spelar musik i alla fall. Oj, där kommer någon. Där kommer någon. Aj, aj, aj. Personen lever ännu, tror jag. Nu laggar det också. Det är inte bra. Nu är min puls hög igen. Det här... Jag har konstaterat det tidigare, kära tittare, och jag konstaterar det igen. Skjutspel är inte kanske idealt för mig och mitt dåliga hjärta. jag...
Nu försvann den där personen. Någonstans. Personen har gått och gömt sig. Kan man också göra. Hopp. Jag är alldeles redo att trycka på sätta. Ifall det skulle krävas. Men ja, som sagt. Det här spelet är för dåligt för mitt hjärta. Jag har för dåligt hjärta för skjutspel. Eftersom det kräver en extrem... Oj, är det blixten som slår ner? Eller var det här? Nej, jag dog! Nej, det var nog en spelare. Jag trodde att det var blixten. Nästan. Var var den där spelaren? Var det faktiskt den där spelaren som jag sköt på? Ingen aning faktiskt. Kära tittare, det där var skumt. Ja, som sagt. Vi hamnade på en 25:e plats faktiskt den här matchen. Så det är riktigt bra. En betydlig förbättring gentemot förra gamet. Då vi alltså hamnade på en 45:e plats. Det jag tänkte säga alltså var att jag har för dåligt hjärta för sånt här. Eftersom det kräver att man ska vara på helspänn. Så det är lite dåligt hjärta som sagt för skjutspel. Min timer visar att vi har 3,5 minut kvar tills vi har spelat in i 20 minuter. Vad är det där som personen åker väg på? Var det något sånt där kanske som personen befann sig på när den sköt på mig? Så kan det vara. Ja, 3,5 minuter kvar ungefär tills min timer kommer att ringa. Så jag tror faktiskt att vi tar och kör ett sista game idag. Så hoppas vi att vi kan hamna ännu bättre än på en 25:e plats. Så jag ska ta och hoppa in i ett nytt game och så är jag alldeles strax tillbaks. Dagens tredje och sista match kör igång i detta nu. Och som sagt, vi hoppas på en bättre placering än den 25:e plats som vi alltså fick i förra matchen. Kan för övrigt passa på att säga att den här gången kan jag inte skylla på att det var läget som gjorde att jag förlorade, alltså nu i förra matchen, utan där så var det faktiskt jag som var ouppmärksam och inte märkte varifrån personen som sköt mig kom. Så det var 100% mitt fel faktiskt. Bra att få det sagt också, bra att erkänna att jag också felar. Det var någon klok någon gång som sa att det är mänskligt att fela. Och jag skulle nog kanske hålla med i just det här. I det här tillfället. Där landade en annan spelare. Det var inte så bra. Då får vi ta oss till något annat ställe. För jag vill inte gärna möta en spelare det första jag gör. Vi landar här istället. Och hoppas att vi får vara ensamma. Jag vill gärna få lite tid att i lugn och ro geara upp. Utan att behöva vara rädd för att bli skjuten det första jag blir. Det skulle inte vara så bra. Där uppe finns en massa stuff and things. Dit upp ska vi försöka ta oss. Här finns också en massa gottigheter. Och det laggar lite grann, kära tittare. Men vi hoppas verkligen att det släpper. Här fanns också en kista. Nice. Boogiebomb. Nu är ju det där en sån grej som jag inte förstår mig på riktigt. Eftersom jag är inte så stor vän av att vidga vyerna och använda... Förlåt så mycket för att det lägger det extremt mycket där, kära tittare. Jag är inte en så stor vän av att använda nya grejer. Utan jag vill gärna hålla mig till de gamla beprövade metoderna. Och inte testa så mycket nytt. Sådär, nice. Nu skulle det sitta fint att få lite block också. Lite byggmaterial. Och det laggar väldigt mycket det här gamet. Förlåt ännu en gång, kära tittare. Jag hoppas att ni kan ha... Oj! Överseende med det. Snälla, kan vi ta oss härifrån? Det verkar lägga extremt mycket här. Än en gång, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Men jag hoppas att ni ändå vill titta på videon. För att det är...
Där ringde timern. Nu har vi alltså spelat in i 20 minuter, men vi tar och kör den här rundan till slut och sedan när rundan är slut så då tar vi och avslutar. Ja, det var det jag tänkte säga. Jag hoppas att ni vill titta på den här videon ändå, för att jag tycker personligen att läget är betydligt... Det laggar betydligt mindre i den här videon än vad det gjorde förra gången när jag spelade in Fortnite. Och som sagt, jag vet faktiskt inte varför det laggar. För att tidigare när jag har spelat in Fortnite så hade det gått felfritt. Åtminstone bättre än vad det gör idag. Och vad det gjorde förra gången. Så jag vet faktiskt helt ärligt inte varför det mitt i allt har börjat lagga. Men det ska jag försöka ta reda på tills nästa gång som jag spelar in Fortnite. Ja, kära tittare. Vi befinner oss mitt inne i safe-zonen. Vi vill gå hitåt, vill vi göra. Oj. Det låter som att det exploderar nästan. Named location discovered. Nice. Vi fick lite poäng. Nu är vi nivå 6 också. GG. Vi har ganska bra vapen också. Och lite block också. Lite byggblock. Så det är också bra. 50 spelare lever ännu. Det är bra. Alltså det är inte bra, men det är bra att jag är en av dem. Men det är inte bra att det fortfarande är så många som lever. Men jag hoppas kunna eliminera någon nog faktiskt. Här har vi varit tidigare. I ett tidigare game idag. Om det inte är så att det finns på flera ställen. Det där som jag trodde att var ett UFO. Så. Ja. Så är det med den saken. Jag vill gärna veta vart jag ska gå. För att hitta spelare som jag förhoppningsvis kan eliminera. Här har vi ett vildsvin. Visst heter de så? De där. Jag ska inte reta upp vildsvinet för att... Om jag inte retar upp vildsvinet så kanske det låter mig vara i fred. Oj! Där har vi en person som jag hoppas kunna eliminera. Haha, det gjorde jag. Emanuel Popa. Popa, kanske man säger. Vet inte. Men oberoende av, jag fick livet av personen och det är nice. Huh. Det där, kära tittare. Jag byter nog till mig ett medkit istället. Jag vet inte för hur många gånger jag ser det i dagens video, kära tittare, men där steg pulsen igen. Jösses. Jag kommer ju att få hjärtinfarkt av allt skjutande. Men nu har vi eliminerat folk i alla matcher idag i alla fall, så det är ju bra. Det är riktigt, riktigt bra. 33 spelare lever ännu. Jag skulle ju hoppas innerligt att vi skulle hamna på en plats som är bättre än 25. Där ser jag en spelare som springer på också. Jag hopp. Oj, du, det där var kanske inte så bra. Kanske jag måste kolla bakom mig också så att det inte kommer någon där. Mina skott når inte så där långt och det är tydligt. Jag hoppas att personen inte blev skjutglad och tycker att det är en utomordentligt bra idé att börja skjuta på mig. För att det håller jag inte alls med om. Det är den sämsta idén någon någonsin kan få. 29 spelare.
Men jag är en av dem. Det är fina saker. Stormen närmar sig, ser jag. Det är dags att bege sig. Chonkers Speedway är okej. Okay. 25 spelare lever ännu. Det sämsta jag kan hamna på idag så är alltså samma placering som i förra gamet. Nu är pulsen hög och det vill jag meddela kära tittare. Nu är jag nervös. Nu är jag också utanför safe-zonen. För att nu krymper den ytterligare och då borde jag bege mig hitåt. Här var det vatten. Vatten, stan är full av vatten och nu läggar det också. Hemska saker. Nu ska jag försöka komma över och hopp. Här och hopp. Hopp. Aj, aj, aj. Nu bygger jag in mig för att nu känner jag mig hotad. Det var någon som sköt på mig och det såg jag. Nu ska jag ta tid att ta mitt medkit för att nu är jag hotad. Sådär som. Jag vet att det kanske var lite onödigt just där, men jag antar att jag hittar ett nytt medkit någonstans. Förhoppningsvis. Jag har fortfarande inte riktigt lärt mig det där med att bygga snabbt. Men det hoppas jag att kommer någon gång. Att jag kan lära mig det. Nu är jag ute i stormen också. Oj, där tog jag skada. Verkligen. Jättemycket. Och nu kommer stormen. Stormen kommer. Och någon skjuter på mig också. Nej. Där har vi personen som skjuter på mig. Level up också. Nice. Jag fick ut personen. Haha. Kom igen, kom igen. Säg att den där personen har ett medkit. I så fall så kan jag överleva. Annars så är det nog så småningom tack och hej för mig. Där fick jag. Haha. Bra där. 3 stycken medkit till och med. Då tar jag och använder det ena i alla fall. För att nu är jag låg. Nu är jag låg. Jag har bara 18 i liv. Nu fick jag 100. GG. Har personen något vapen också som jag kan använda mig av? Och då menar jag inte ett fiskespö för att jag har inga planer på att börja fiska människor. Riktigt. Det skulle se så otroligt ironiskt ut om jag skulle stå och kasta fiskespö mot någon. Så det kommer jag inte att börja syssla med riktigt. Nu är det bara 15 spelare kvar. Jag har gjort en förbättring idag i alla fall.
Vart försvann personen? Jag såg nyss en person. Nu försvann den. Eller så såg jag i syn. Kanske det var önsketänkande. Du. 12 personer lever ännu. Wee! New landmark. Jösses vad mycket landmarks jag hittar. Det är nice. Och safezonen, den bara minskar och minskar. Förlåt för övrigt, kära tittare, ifall det här blir en riktigt, riktigt lång match. Men jag vill gärna spela en lite långa Fortnite-matcher också. Jag hoppas att ni tycker om att titta även fast det laggar lite. För att som jag tidigare har konstaterat, det är betydligt bättre i den här videon än vad det var i förra Fortnite-videon. Där det laggade något alldeles förskräckligt mycket. Så som sagt, det är betydligt bättre i den här videon. Men jag förstår faktiskt inte överhuvudtaget varför det laggar. Då det inte har gjort det tidigare. Nio spelare lever. Huh. Nervositeten ökar. Du. Nu minskar stormens öga. Jag hör skott. Var befinner... Nu är det någon som heter Rip Technoblade. Okej, kan man också heta. Technoblade var en känd YouTuber. Som tragiskt har gått bort. För övrigt, för er som inte vet det. Oj. Förresten, det... Stormen... det här safezonen som jag kallade. Eller komfortzonen som jag personligen kallade. Så den minskar nu, så jag borde hålla mig här inne nu. Annars kommer jag att dö, förstår ni. Och det är ju inte att rekommendera. Var skjuts det? Where is the shooter, yo? Jag såg nyss någon. Wee! Nej, jag dog. På en femte plats. Men det blev ändå en betydligt större, vad ska vi säga, avancering. Lite roligt nu när man sammanfattar. I första matchen hamnade jag på en 45:e plats. I andra matchen på en 25:e plats. Och i tredje matchen på en 5:e plats. Det har varit en förbättring med 20 placeringar mellan varje match. Så det var lite ironiskt faktiskt. När man tänker på det. Så det var riktigt bra. Riktigt, riktigt bra. Jag är väldigt nöjd med dagens omgång av Fortnite. Trots att det som sagt har laggat lite. Men det är ingenting egentligen som jag kan göra någonting åt. Så jag hoppas att ni har tyckt om att kolla på min Fortnite-video idag. Trots att det som sagt har laggat lite. Eftersom det är... Men det är alltså utanför min kontroll, så det kan jag inte göra någonting åt. Men jag ska försöka faktiskt ta och se om jag kan lösa problemet tills nästa gång jag spelar in Fortnite till er kära tittare. Nu ska jag ta mig till lobbyn och ta och avsluta dagens video faktiskt. Som sagt, vi har alltså spelat lite Fortnite idag, Finlands självständighetsdag till ära. Finland fyllde alltså 105 år idag och jag vill bara passa på att säga stort grattis till Finland och
också passa på att sända en hälsning till alla finländare som tittar på den här videon. Inklusive mig själv förstås, eftersom jag också är en finländare, ifall ni inte visste det. Okej, kära tittare. Med de välvalda orden så har det nu blivit dags för mig att tacka så mycket för att ni har tittat. Nu fick vi en level up också. Claim. Nice. Ja, jag vill passa på att säga stort tack för... Tusen tack för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar. Gilla, dela och prenumerera. Och nu ska vi ta och titta framåt tills nästa video som kommer upp här på kanalen. Och nästa video kommer faktiskt att komma upp nu på fredag. Då det är den 9 december 2022. Och på fredag står det nu i mitt schema, kära tittare, att vi ska ta och spela lite Egg Wars faktiskt. Så att jag hoppas innerligt att ni vill ta och kika in alltså nu på fredag. När jag ska ta och hoppa in på CubeCraft och köra lite Egg Wars. Videon kommer upp precis som vanligt klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Vi ska ta och avsluta dagens video med att min figur ska få dansa för att han är glad att Finland fyller 105 år idag. Vilken fin dans där, vilken fin dans, gubbe. Bra där, bra där. Ja, och med den vackra dansen så tar vi och avslutar dagens video, så vi träffas igen nu på fredag den 9 december 2022 när det alltså blir lite Egg Wars här på kanalen. Klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Ha nu en fortsatt trevlig vecka så träffas vi alltså på fredag. Tack för idag, Genixen och hejdå!